Så där ja, då är det dags. Då vill jag hälsa, säga hej till alla som är här och hej till alla som är med på distans och hälsa välkommen till den här installationsföreläsningen som adjungerad professor Robert Hellmark ska hålla i ämnet byggkonstruktion. Han kommer strax att presentera sig själv ordentligt på rätt sätt. Först vill jag prata lite grann och jag som pratar, jag är ska vara ordförande för den här föreläsningen. Och jag är Lena Abrahamsson. Jag är dekan vid den tekniska fakulteten vid Luleå tekniska universitet. Och för er som inte har varit på en installationsföreläsning tidigare så kan jag berätta att det är föreläsningar där alla våra nya professorer och adjungerade professorer håller. Varje år, inte de som är nya just det här året. Och det är en föreläsning där den nya professorn berättar om sin utvecklingsplan för forskningsområdet. Vi får lära oss mer om grunderna och vi får också förhoppningsvis nosa lite grann på forskningsfronten inom det område som den här professorn håller på med. De här installationsföreläsningarna de sker i samband med universitetets akademiska högtid i november. I vanliga fall. Och under den akademiska ceremonin så kommer de nya professorerna att installeras och få sitt diplom av rektor. Och den här högtiden, vår akademiska högtid, det är den viktigaste högtiden vi har. Och där vi sätter fokus på forskningsresultat och akademiska framsteg. Men nu i år vet ni vi alla att det är lite annorlunda. Det är tyvärr ett speciellt år. Så på grund av den här coronapandemin så har årets akademiska högtid skjutits upp till nästa år. Så Robert och de andra de kommer att få vänta ett år innan han får vara med om den akademiska högtiden och bli installerad som professor. Men nu är det dags att börja, tänker jag. Och föreläsningen tar ungefär 45 minuter. Och det kommer vara öppet för frågor efteråt. Och vi tar frågor både här i salen där vi har några tappra som är här. Men också på distans så är det via chatten. Ni får ställa frågor. Så läser vi upp frågorna här. Och titeln på föreläsningen är brokonstruktion. Hur man förbinder dåtid, nutid och framtid. Och det är ju aktuell broforskning det kommer att handla om. Och framtidens broar. Vad kan vi lära oss inför hur vi ska bygga framtidens broar? Så där ja, nu har jag pratat färdigt. Så då säger jag välkommen Robert. Ja men då. Dagens ämne, huvudämnet är brokonstruktion. Och undertiteln är forskning som förbinder dåtid, nutid och framtid. Och huvudämnet är ganska brett i sig, brokonstruktioner och undertiteln är väl i princip oändlig tidsdefinition från dåtid till framtid. Så, jag tänkte börja med att berätta vem jag själv är. Och jag heter Robert Hellmark. Jag är en lokalt producerad civilingenjör från Luleå tekniska universitet och även uppvuxen i den här landsänden i Kalix. Efter avslutade studier så började jag jobba som brokonstruktör där jag blev ett antal år och dimensionerade och konstruerade främst stålkonstruktioner, samverkansbroar och diverse industrikonstruktioner, silos, hamn, stålkonstruktioner för hamnar och lite sånt. Efter 2013 så bytte jag sedan till beställarsidan och har sedan dess jobbat på Trafikverket som brospecialist med stöttat projektledning som teknikstöd och granskare i projekten och även jobbat en del med regelverksarbeten och FoU-projekt på Trafikverket. Men i och med att jag står här framför er idag, framför kameran, så måste jag ha gjort något annat också under de här åren. Och jag har haft förmånen att parallellt med min industriella karriär få jobba på LTU också, eller vara knuten till LTU. Både som industridoktorand, doktorand och sedermera deltidsforskare. Min forskning har främst bedrivits i ett antal lite större EU-projekt, men det har även funnits en del nationella projekt vid sidan om som har varit trafikverksprojekt och inom ramen för SBUFs forskningsportföljer. Sammanfattningsvis, de senaste 15 åren har varit en promenad någonstans i gränslandet mellan industri och akademi. Och idag står jag väl någonstans mitt emellan med halva foten inne på LTU nu för tiden. Så, nu ska vi inte prata mer om mig utan nu tänkte jag att vi skulle ägna oss åt det väsentliga för dagen och det är ju då givetvis broar.
Och då jag idag talar för allmänheten så tänkte jag att jag ska börja med en liten grundläggande introduktion till ämnet och sedan kliva över och prata lite mer om aktuell broforskning, titta lite på framtidsspaningar och avsluta med lite tankar även kring undervisningens viktiga roll för universitetet. Så, då kör vi. Vad är en bro? Ja, om vi då kan förlita oss på Svenska Akademien i de här tiderna så är det följande definition vi kan hitta i svensk ordbok. Vi har ett längre över underlaget upphöjd konstruktion som leder trafik över lägre belägna hinder, särskilt över vattendrag, men även över väg, järnväg, sänka med mera. Vad betyder då detta? Ja, vi har ju en upphöjd konstruktion, ser vi i alla fall, och vi har ett hinder. Ofta vattendrag eller väg, järnväg. Så det byggnadsverket vi tänker oss då vi pratar om en bro är ju ofta någonting över ett vattendrag till exempel. Här är exemplet Vätterbron utanför Motala. Eller så har vi en bro över väg. Och här har vi en tunnelbanebro från Stockholm, en SL-bro. Men i definitionen hittar vi även ordet trafik. Att konstruktionen leder trafik över ett hinder. Och vad är det då för trafik vi pratar om? Ja, det kan ju då dels vara järnvägstrafik, det kan vara vägtrafik och gång- och cykeltrafik. Men vi har även specialfallen nu för tiden med där det är djuren och naturen som utgör trafiken och vi pratar om ekodukter eller faunapassager över väg och järnväg. Sen längst ner till vänster har vi specialfallet vattentrafik, vilket kan se ut som en lugnt flytande å, men det är faktiskt en bro som gömmer sig där under det. Så tittar vi från ett annat håll så ser vi en av Sveriges akvedukter. Utöver det här så har ordet längre också smugit sig in i definitionen. Ordet längre måste vi definiera. Vad betyder längre? Ja, den svenska definitionen av längre som Trafikverket står för det är att ett byggnadsverk med en teoretisk spännvidd som är längre än 2 meter. Det kan då starta från den minsta lilla rörbro som ni ser på bilden upp till i princip hur långa konstruktioner som helst. Om den här definitionen så förvaltar Trafikverket idag ungefär 20 000 broar. Och sen tillkommer då ett antal tusen broar som tillhör kommunerna också på det i Sverige. Så, svaret på vad en bro är, det är i princip allt som ryms mellan den minsta rörbron på 2 meter till världens längsta brospann, Akashi Kaioku Bridge i Japan. Så det är ett ganska brett begrepp. Och broars uppgift då, det är ju att i huvudsak förbinda någonting. Att överbrygga ett hinder och förbinda en plats till en annan. Och ibland kan det vara en bit åkermark på ena sidan av en å till en annan. Och det är precis det vi har här. Här har vi Leduån som kom till vid byggandet av Botniabanan för ett antal år sedan. Där det är en enskild väg som korsar för att komma åt en annan del av fastigheten. Broar kan även användas för att förbinda länder. Här är det Sverige och Norge som förbinds via Svinesundsbron. Och skalar vi upp den skala till så kan det förbinda världsdelar. Här är det då Asien och Europa som förbinds via en bro över Bosporen. Broar förbinder inte bara platser utan även människor. Och det möjliggör att vi kan passera hinder, vi kan mötas, jobba etc. Och en del människor, nästan bokstavligt talat, förbinder sig till bron och sätter fast den här typen av lås som ni ser på bilden. Och det har gjort sig faktiskt så till en milda grad i bland annat Frankrike att det har rasat broräcken och annat. Så att av säkerhetsskull så har de även stoppats i Sverige och förbjudits sedan förra året. Men även om broar är till för att länka samman människor och förena så kan de även i vissa fall även väcka upprörda känslor. Och ibland är det miljöpåverkan som upprör, ibland är det utseendet, ibland är det den höga investeringskostnaden. En del ministrar kan rent av bli så upprörda att de till och med lämnar regeringar, vilket var fallet med Öresundsbron. Men främst så förbinder ju broar saker och inte bara punkt A och B utan även teknikslag förbinds vid projekteringen och produktionen av en bro. Det räcker inte med att bara titta på broaspekterna, vi måste titta på miljöaspekter, Natura 2000, vattendrag, flora, fauna etc. Vi måste förhålla oss till de väglinjer, vägutformning vi har uppe på bron eller under bron eller spårutformning för den delen. Vi måste ta hand om det vatten som kommer ner på den hårdgjorda ytan på bron så vi måste ha en avvattningslösning. Vi måste kunna grundlägga bron stabilt så vi har geotekniska problematik också ta hänsyn till.
Elbelysning, jordning kommer också in, ett ytterligare teknikslag. Och sen ett jätteviktigt teknikslag, gestaltning. Att vi utformar broarna så att de upplevs attraktiva och estetiskt tilltalande för allmänheten, särskilt i stadsbebyggelse. Då vi då ska välja en brotyp, då måste vi ta hänsyn till alla de här teknikområdena och på något sätt börja titta på ett antal inputbegrepp. Det kan vara till exempel bärförmåga, utformning, gestaltning, miljö, produktionsaspekter, ekonomi, både investeringskostnader men även underhållskostnader under hela livscykeln. Arbetsmiljö för de som ska bygga bron till exempel. Och alla de här inputparametrarna måste vi tratta ner och komma till ett beslut av en lämplig brotyp. Och med den övergången, vilka brotyper har vi då att tillgå? Ja, brotyper kan ju delas upp i olika, på olika sätt, då, till exempel ut efter bärverkstyp. Om vi då tittar på några bärverkstyper så har vi plattbron. Den karaktäriseras av att den har en liten höjd på sin överbyggnad i förhållande till dess bredd. Vi ser plattbroar med upp till ungefär 20 meter i enspann eller upp till 25 meter i innerspann i flerspannsbroar. De har en fördel att de har även låg konstruktionshöjd och där ser vi även en gammaldags variant av plattbro. Nästa brotyp, balkbroar, finns i olika material, betongbalkar utanför Kista till vänster, Sundsvallsfjärden till höger, en stålbalksbro, en stållåda. De har ett bärverk som i huvudsak spänner i brons längdriktning, balken då, och kan göras i extremfall upp i spännvidder på flera hundra meter. Vanligast dock i klart kortare spännvidder. Ett specialfall av balkbro är Fackverksbron och den historiskt första balkbron kan man väl nästan se som en timmerstock eller ett träd som har ramlat över en ravin eller en bäck. Det är väl där själva grunden för balkbron kommer ifrån. En annan typ av bro, plattrambron, Sveriges vanligaste brotyp, står för ungefär 50% av brobeståndet. Har en ramkonstruktion på det här sättet, den som illustreras av det röda. Och med ram innebär det att brobaneplattan är sammanbunden med frontmurarna i ett momentstyvt hörn då, för att få en ramkonstruktion. Ska vi bygga lite längre än de kanske 25 metrarna vi får ut ur en plattrambro så kan vi bygga balkrambroar där vi kompletterar brobaneplattan med balkar för att kunna bära lite längre. Sen har vi även då historiskt så har vi haft en del vallbroar i sten där stenarna låser varandra via gravitationskraften. Och det är ju ganska lätt att se var i naturen den typen av formationer kommer ifrån. Numera ser vi inte så ofta vallbroar, men bågbroarna återkommer runt omkring i brobranschen. Dels som underliggande betongkonstruktioner här eller som överliggande stålbågar som i det här fallet. Just den här aktuella bron konstruerade jag faktiskt själv för ungefär 10 år sedan. Ståldelarna. Hängbroar kan vi också hitta en koppling till i naturen. Det är då träden och lianerna om man är lite långsökt i djungeln. Och där träden är ersatt av pyloner, lianerna av huvudkablar som har kompletterats med hängare och en förstyrningsbalk. Och bron på bilden, det är då Höga kustenbron med ett spann på ungefär 1200 meter. Och världens längsta hängbro är uppemot 2000 meter lång i dagsläget. En annan liten närbesläktad brotyp är snedkabelbron. Det här är Strömsundsbron i Jämtland som har benämnts som den första moderna snedkabelbron i världen då den byggdes 1956. En annan känd snedkabelbro i Sverige är väl huvudspannen i Öresundsbron. Så, det var lite om brotyper. Broar kan även delas in ut efter material. Och då är det väl främst idag betong, stål och trä vi har. Men även att det kan komma in en del fiberkompositer och andra material. Sen kan man även dela in broar efter funktion, vilken typ av trafik de bär, väg, gång- och cykeltrafik eller järnvägstrafik till exempel. Men ingen bro går att dela in i den ena eller andra kategorin bara, utan varje bro hör ju hemma i en kombination. Vi har till exempel en balkbro i betong som har funktionen att den är en vägbro. Men inom akademin delar man ofta in forskningsområden efter material. De kan vara uppdelat i betong, stål, lättviktsmaterial såsom kompositer till exempel och även trä.
Så, med det kopplingen till akademin så hoppar vi raskt vidare till broforskning. Och i synnerhet broforskningen vid LTU. På bilden ser ni ett flygfoto över Luleå och universitetsområdet syns i nederkant i till vänster i bilden. Och flygfotot är väl, ja, kan det vara ett par år gammalt och det rödmarkerade området visar F-huset. Men om vi istället hoppar tillbaka för 47 år sedan och tittar hur det såg ut på F-huset så såg det ut så här. Det här är schakten för F-huset 1973. Universitetet invägdes 1971 och eller högskolan på den tiden. Och det är Lennart Elfgren som står där på bilden och han anlände där till Luleå och startade upp det hela 1973 på byggnadsverkssidan. Och han är kvar än idag med oss på byggkonstruktionsgruppen som seniorprofessor, vilket vi är väldigt tacksamma för. Byggkonstruktion som forskningsämne idag leds av Gabriel Sass som professor och vi är ett antal seniora forskare under honom. Och utöver det, de som är på bilden, så finns även den eminenta brandgruppen, forskare inom brand och även jätteduktiga doktorander och vårt fantastiska personal i labbet, EMC-lab och lite administrativ personal som stöttar oss också. Så summa summarum är vi ungefär 30 personer på byggkonstruktion idag. Signum för byggkonstruktion har varit lite fullskaleprovning kan man väl säga genom åren. LTU har haft ett fantastiskt testlab som väl idag heter MC-lab med otroligt kunnig personal som har testat massor med olika typer av konstruktioner genom åren. Här ser vi tester från strax innan millennieskiftet tror jag det var, bro över Lautajock och där det utfördes utmattningsprover i labbet på en hel trågbalksbro som man hade tagit in. Trågbro ska jag säga. Och testade och man körde den för att få ett utmattningsbrott men misslyckades med det men fick istället ett utmattningsbrott i testriggen och fick så småningom omtrycka sönder bron i en statisk belastning och den höll jättebra. Genom åren har det även gjorts ett antal fullskaleförsök runt om i främst norra delen av Sverige. I Övik testades en järnvägsbro till brott i samband med att Botniabanan byggdes. Den här testen ägde rum 2006 om jag minns rätt. Och sen har man även på senare år testat bro över Åbyälv som är en fackverksbro som togs ur drift och ersattes med en ny bro. Då passar man på att belasta bron till brott vid sidan av järnvägen efteråt. Och i takt med att gruvan i Kiruna har expanderat och rasområdet ökat så var man även tvungen att ta gruvbron ur drift i Kiruna. Och det var en spännarmerad konstruktion som då LTU fick möjlighet att testa till brott här under senare åren. Så fullskalig provning har varit lite av ett signum för forskningsgruppen. Aktuella forskningsområden idag för byggkonstruktion det är mätning, tillståndsbedömning och förstärkning som är ett område. Sen är det betongkonstruktioner ett annat, stålkonstruktioner, samverkansbroar och sedan brand. Och ja, jag huserar främst i gruppen samverkansbroar tillsammans med Peter Collin som jag har samarbetat med sedan 2005 tror jag vi stötte på varandra i brokursen på LTU och sedan dess har vi forskat och gjort annat tillsammans. Det har varit en intressant resa. Vi vill givetvis utöka vår forskningsgrupp och det är doktorander på ingång och vi hoppas att kunna välkomna den första strax efter årsskiftet. En annons är ute i dagsläget om det är någon som är intresserad att söka. Och så, ordet samverkan, det är ju ett ganska vitt begrepp runt om i samhället och då jag talar för allmänheten idag så tänkte jag att det passar med en definition av begreppet samverkan. Vad är det vi pratar om då vi pratar om samverkansbroar? Så vi kör en liten crash course i samverkan och då tar vi en liten historia om en bäck, två vänner, två träplankor och en hammare och lite spik. De här två vännerna skulle då korsa bäcken och ska man korsa en bäck och ha en planka med sig så kan man ju lägga plankan ner över bäcken och sen kan man ju glatt traska över. Men nu visar det sig då tyvärr att den här plankan var ju lite för vek, den var inte böjstyv nog utan den sviktade och den första kompisen blev blöt om fötterna. Och det är ju inget roligt med blöta strumpor. Så hur skulle kompis nummer två ta sig över bäcken då? Ja, de satt ju sig ner och funderade ett tag så kom de ju på att vi har ju två plankor. Vi lägger givetvis den första plankan på den andra. Och vad har då hänt? Nu har vi blöta plankor som en blöt planka i alla fall. Så det är så dåligt med friktion så vi tänker bortser från friktionen. Men lägger man två plankor på varandra då får man någonting som är helt plötsligt dubbelt så styvt som det man startade med. Men den kompisen som fortfarande var torr om fötterna han tvivlade att går det verkligen att ta sig över här torrskåd
Så han funderade lite till och då kom han ju på att vi har ju hammare och spik med oss också. Så nu spikar vi ihop plankorna. Och vad händer då? Jo, hips vips har vi någonting som är 8 gånger så böjstyrt som första plankan och 4 gånger böjstyrare än det som var i mitten. 2 plankor som var friktionslöst förbundna. Och med den här konstruktionen så kan man ju då glatt traska över då det är 8 gånger styvare än det ursprungsläget. Vad har då detta med broar att göra? Jo, fram till 1980 så byggde vi icke-samverkansbroar med stålbalkar under en betongförbana uppe på utan att ha någon sorts skjutförbindning emellan. Ingenting som hindrade stålet från att glida mot betongen vid belastning. Från 1980-talet och framåt så har man börjat bygga med full samverkan, det vill säga vi binder samman stålet och betongen och får det att agera som en enhet. Och på det sättet utnyttjar vi materialen mycket effektivare. Där vi till exempel i en enspannskonstruktion kan ha stålet i drag och betongen i tryck och få ett väldigt effektivt tvärsnitt. Så den typiska samverkansbalken består av en stålbalk, en betongfarbana och skjuvförbindare som vi benämner dem, de som binder samman de olika konstruktionsdelarna. Den här bilden visar ett antal svetsbultar som är den vanligaste typen av skjuvförbindningar i dagens broar. När använder vi då samverkansbroar? Jo, det gör vi ofta då vi bygger över ett hinder där vi inte kan sätta ner formställning under. Till exempel över vägar, järnvägar, vattendrag där det är problematiskt att sätta ner form. Formställning, stämtorn. Här ser ni ett exempel mellan Uppsala och Stockholm, en bro vid Kista. Samverkansbalkar har även den fördelen att man kan lansera ut stålbalken i förväg. Att man bygger den vid sidan om, monterar ihop stålet och sedan puttar ut den över vägen och, eller järnvägen eller vattendraget. Och det vi ser här, det är en balk som lanseras över. Man har bara tagit 2 av 6 körfält ur drift och lanserar faktiskt med trafiken rullande under. Och då kan jag tala om att jag som var konstruktör var väl aningen nervös när man lanserade, men det gick bra. Men lansering är ett moment som är... Det är ett kritiskt moment vid byggandet av en samverkansbro och man ska ha all respekt för det momentet. Samverkansbroar, även som jag sa tidigare, bra vid korsning av vattendrag. Man kan bygga stålbalken vid sidan och montera på formen och sen lansera ut den och då enbart behöva bygga själva brostöden i vatten. Den forskning vi har bedrivit på samverkansbroar vid LTU de senaste 15 åren har väl kanske bäst sammanfattats via de 4 större europeiska projekt vi har haft. INTAB, BRIFAG, ELEM och ProLife. Och de har alla varit finansierade av Kol- och stålunionens forskningsfond och även via väg- och banmyndigheter i Norden och Svenska byggbranschens utvecklingsfond. Jag tänkte berätta lite kort om de här forskningsprojekten. Börjar med INTAB som står för integrerade landfästen och det handlar om stålbalkar som gjuts in i landfäste och så har man en förenklad grundläggning som jag strax ska visa. Den som har hållit i taktpinnen i det här forskningsprojektet har Hans Petersson. Om vi då zoomar in och tittar lite närmare på det här integrerade landfästet så är det som sagt stålbalkar i det här fallet som gjuts in i landfästet eller enskärmsmuren eller vad vi ska kalla den i det här fallet. Tittar vi på produktionen så är det ett rad pålar som slås och installeras. Det ser ut så där. De står i en rad. Man kan notera att det inte är någon bottenplatta eller någonting. Utan uppe på det här så gjuts det sen enbart en mur, ett landfäste. Och för att möjliggöra enklare rörelser så bäddar man in runt pålarna så bäddar man in påltoppen i cellplast och löst lagrad sand ofta. Uppe på det här, efter att ha gjutit ner delen av landfästet så monterar man stålbalkar, gjuter farbanan och precis då man håller på med gjutningen och är nästan klar så fixerar man stålbalkens ände efter den har roterat och efter det så gjuter man in stålbalken i landfästet. Och då kan man skapa en konstruktion som inte har något behov av lager eller några övergångskonstruktioner för den delen heller, vilket kan förbättra underhållskostnaderna i framtiden och även ge andra fördelar. Men rörelserna måste ju tas om hand på något sätt och det är där forskningen kommer in. Att hur tar vi hand om rörelserna? För de facto material expanderar då det värms. En varm sommardag så kommer brokonstruktionen att bli längre och den kommer att vilja expandera och då trycka pålarna utåt. Och en kall vinterdag har vi motsatt förhållande där konstruktionen drar ihop sig och drar pålarna inåt.
Och över det här ska vi då överlagra de påkänningar som pålarna får från rotationer och krafter från vägtrafiken. Och det gör att man kan börja fundera vilken utmattning de här pålarna utsätts för. Och vad är då utmattning? Vi kör en 30 sekunders kurs i utmattning. Brott vid maxlast, då lastar man på en last och så håller det precis och lägger man på ett gram till. Lite förenklat så går det i brott. Utmattning, då har man en last som är mycket mindre. Då håller givetvis bron eller balken ett par gånger. Men håller vi på tillräckligt länge och lastar på lasten så kommer det tids nog att uppstå en spricka. Och den sprickan kan då växa till och resultera till ett brott som sker vid en långt mycket lägre last än själva maxlasten. Så det är det vi pratar om då vi pratar om utmattningsbrott. Och generellt sett så är det ett högcykelutmattning vi pratar om och miljontals cyklar, lastcykler på broar. Men just de här pålarna, då pratar vi om snarare om lågcykelutmattning. Och den största spänningen kommer från, eller töjningen kommer från de här temperaturrörelserna då. Då bron vidgar sig sommartid och drar ihop sig vintertid. Så att om vi ser på ett 100-års perspektiv så har vi då 100 stora temperaturcykler. Och ovanpå det överlagras det då dagliga temperaturcykler och trafiklast. Och det här har då simulerats i labbet genom att göra storskaliga fullskaletester på en påle med simulering av temperatur och trafiklast. Det här har även gjorts lågcykelutmattningstester i labbet i LTU för att titta hur den här typen av pålar beter sig vid stora töjningar. Sen för att verifiera beteendet ute i fält så har det även mätts en hel del på bron över Leduån som är byggd med det här konceptet. Och man har installerat givare både på pålare och överbyggnad och sen belastat bron och mätt temperaturförändringar över tid också, vilken respons man får i pålarna. Mitt bidrag till det här projektet har främst varit en statistisk simulering av lågcykelutmattning en gång i tiden. Vi simulerade temperaturcykler och trafiklastcykler för att titta vilka töjningar vi fick i pålarna och sen gjorde en kumulativ delskadeanalys och en statistisk utvärdering av det för att titta på hur långa broar vi kan bygga med den här typen av konstruktionsteknik. Forskningen inom det här området har av Hans sammanfattats i både en licensiatavhandling och en doktorsavhandling och vi är många som har skrivit forskningsartiklar i ämnet genom åren. Ett annat projekt som jag faktiskt inte alls har varit inblandad i men som ligger i vår forskningsgrupp, det är utmattning vid tvärförband, det heter BRIFAG, det europeiska projektet. Det var Mattias Nilsson som var utförande av det. Mattias tittade på ett fallstudie på Vårbybron där man hade helt enkelt upptäckt ett antal sprickor och man ville förklara uppkomsten till dem och även hur man skulle kunna undvika dem i framtiden. Så det utfördes ett antal fältmätningar och ett antal finita elementanalyser av Mattias för att titta hur vi kan undvika det här. Och baserat på det här, mätning och analys, så togs nya idéer och rekommendationer fram för den här utformningen av den här typen av tvärförband och livavstyrningar så att vi kunde undvika sprickorna i framtiden. Och Mattias slutsatser finns beskrivna i en väldigt bra licensiatavhandling. Ett annat projekt som jag själv ägnade ett antal år till, det var ELEM. Det handlade om prefabricerade farbana element för samverkansbroar. Och man kan prefabricera på väldigt många olika nivåer. Allt ifrån lite prefabricerade armeringskorgar till fullt prefabricerade farbana element. Eller som ni kan se längst ner, helt prefabricerade broar som transporteras in till platsen. Varför ska man då prefabricera överhuvudtaget? Jo, man kan minska trafikstörningarna på plats. Man kan få lägre trafikantkostnader genom att inte behöva spärra av vägen under så lång tid. Man kan få bättre arbetsmiljö och säkerhet och förhoppningsvis även bättre kvalitet i produktionen då man kan tillverka betongelementen i en kontrollerad miljö inomhus. Nackdelar är väl då ofta att det blir snävare toleranser. Man måste utöka kontrollprogram och annat. Ofta kanske det blir initialt problem att det bristfällig kunskap både i konstruktörs- och produktionsledet som kan resultera till ökade kostnader initialt. Det koncept som jag tittar lite närmare på som vi har studerat vid LTU är ett koncept med farbanelement med torra fogar. Vad menar vi då med torra fogar? Jo, det är ett farbanelement i betong som är lite som en legobit med vad ska vi kalla klackar ut på sidorna som syns över den röda sidan. Och den röda sidan möter en annan liknande sida på ett annat element som där det är två ytor i härdad betong som möter varandra. Vi har ingen epoxy, vi har ingen
färsk betong som behöver gjutas på plats, utan vi har ett element som monteras mot ett annat, lite grann som att bygga Lego. För att låsa elementen i förhållande till varandra och kunna överföra tvärkrafter så sitter det betongklackar som sticker ut på sidorna, ser ut så där. Och för att kunna hålla extremt tajta toleranser så använder man en produktionsteknik som heter matchcasting, att man använder det tidigare producerande elementet som form till nästa element och då det gjuts. Och det kan se ut så där. Så de blir individuellt numrerade alla för att de passar perfekt till det tidigare elementet som tillverkats. För att få en samverkansbro av det här så måste vi också binda samman elementet på något sätt till stålbalken, och det gör vi då genom att vi har kanaler i elementet som vi sedan mera injekterar med betong genom hål uppifrån, och på så sätt kan vi skapa en samverkansbro. Tittar vi på det lite globalt på strukturen i stort så ser det ut så här. När vi lyfter in ett element uppifrån, inga problem med att installera det första elementet. Andra elementet måste sänkas ner med en liten förskjutning i förhållande till den första. I det här fallet 60 mm som motsvarar klackens bredd, djup. Och efter att klackarna har kunnat passera från varandra, då kan man skjuta in dem in elementet. Och här har vi ganska tajta toleranser, vilket kräver en del utökad kontrollprogram i tillverkningen. Men det har visat sig gå bra att bygga ett antal broar med den här tekniken, även om toleranserna är tajta. Så man pressar ihop elementen, vi får en fog som har ett medelvärde på glapp på ungefär 0,4 mm har vi kunnat hålla innan vi har använt någon form av förspänning eller belastning av bron. Ett lokalt maxvärde har vi kunnat hålla under 1,5 mm i produktionen så här långt. Efter man har satt dit första elementet så fortsätter man, eller de två första, så kan man ju fortsätta tills man har byggt hela bron. Och efter man har gjort det så injekterar man via de här hålen och får då en samverkanskonstruktion, och tack vare att vi bara har blöt betong uppåt vid de röda hålen så kan vi ganska tidigt gå dit och lägga på tärtskikt och asfalt och ta bron i drift. Så vitsen med prefabriceringen är att korta byggnadstiden på plats. Vi har utfört lite storskaliga tester på det här. Vi byggde ihop för ett antal år sedan en 21 ton tung provkropp i labbet som hade formen av en nedskalad samverkansbro utan dock konsoldelarna på farbanan. Den var cirka 7 meter lång, 3,5 meter bred. Och där ser man storleken på själva elementen, även hur det såg ut i labbet. Och lite bilder från monteringen. Det här konceptet har utvärderats hur det beter sig både vid positivt och negativt böjmoment. Särskilt med fokus på beteendet vid fogarna och hur krafterna fördelas både i tvärled och längsled mellan betong och stål. Utöver de stora testerna så har vi gjort lite mer småskaliga tester där vi har tittat på hur de här betongklackarna fungerar och kört ett testserie med 12 klackar inne i labbet. För att sedan titta på hur det beter sig rent strukturellt, det vi ibland kallar globalanalysen, då tittar vi på fältmätningar på en bro som har byggts, i det här fallet Rokån, med den här tekniken. Och där har vi faktiskt haft möjlighet att mäta både på den precis efter att den tillverkades och 10 år senare för att se eventuella långtidseffekter. Och mätningarna kombineras alltid med finita elementanalyser för att jämföra teori med verklighet och dra slutsatser. Resultatet från forskningen och utvärderingen av de broar som byggts visar att tekniken fungerar väldigt bra för enspansbroar, men det finns en del forskningsfrågor kvar som vi bör titta på för flerspansbroar. Slutsatserna har presenterats i ett antal forskningsartiklar som sig bör inom akademin, men vi har även skrivit en designguide för att göra det tillämpligt för konstruktörer som vill testa den här typen av konstruktioner. Så det finns rekommendationer både hur man dimensionerar och hur man producerar den här typen av element. Så, nu går vi in på det senaste forskningsprojektet, EU-projektet. Och inom det hade vi två fokusområden på LTU. Vi hade fackverk mellan underflänsarna som används för att skapa en lådverkan i balksbroar och kunna utöka lastkapaciteten på dem genom att få balkarna att dela på lasten. Viktor Westman har tittat en hel del på det här. Jag har främst tittat på efterinstallerade sjuförbindare som en annan del av det här projektet och som jag tänkte fokusera på idag. Lämnar de här fackverken därhän och de kommer vi faktiskt titta närmare på i ett uppföljningsprojekt som alldeles strax startar. Så, efterinstallerade sjuförbindare, vad är då det? Jo,
De här broarna som jag pratade om tidigare, att vi fram till 1980-talet byggde stålbalksbroar utan samverkan. Om vi då skulle installera 7-förbindare i dem och få till en samverkansbro, så får vi helt plötsligt ett tvärsnitt som kan bära trafiklasten mycket mer effektivare. Och vi har då möjlighet att utöka den globala momentbärförmågan på bron och förhoppningsvis då kunna höja trafiklasten också, tillåtna trafiklasten på bron. Och det vi gör här, det är ju det, om ni kommer ihåg den här historien tidigare, så att installera 7-förbindarna, det är ju som att spika i spikarna lite grann. Vi använder bara en annan typ av spikar i brosammanhang. Vi har ju då det vi kallar 7-förbindare, som antingen kan vara svetsade 7-förbindare eller skruvade 7-förbindare, kemankare eller pressförband. I det aktuella projektet här så tittar vi på olika typer av 7-förbindare innan vi drog igång, och vårt val för forskningen föll på något som heter Cold Spring Pin. Och det är i princip en rulltårta i stål där en plåt är rullad 2,5 varv runt sin egen axel för att bli en sorts fjäderpinne. Så varför ska man då använda den här typen av 7-förbindare just vid förstärkningsjobb? Ja, de tre viktigaste anledningarna som vi har identifierat, det är installationsproceduren, installationsproceduren och installationsproceduren. Så om vi då tittar lite närmare på installationsproceduren och zoomar in på området som befinner sig mellan stålbalken och betongförbanan och tittar lite närmare på det. Om vi skulle få för oss att installera svetsbultar i efterhand, vilket är den vanligaste typen av 7-förbindare, så skulle vi behöva få tillgång till stålet uppifrån, och det är lite besvärligt. Vi måste avlägsna beläggning, tätskikt och betong innan vi kommer åt överplänsen. Och först då kan man installera antingen en svetsbult eller en skruvbult. Och det är ju lite arbete med det här, och det kan ju vara en lämplig åtgärd om man tänker stänga av bron av andra orsaker och göra större renoveringsarbeten eller förstärkningsarbeten. Men inte om man vill hålla bron i drift under förstärkningen. Om vi då istället tittar på installationen av de här coil springs pins, så är det en helt annan procedur. Det är precisionsborrning underifrån där man borrar med precision på ett par hundradels millimeter. Man borrar in i betongen med ungefär samma precision, och efter det så installerar man den här typen av stålrulltårtor då in i dessa hål. Det gör man genom en domkraft som man trycker upp dem på det där sättet. Och då skapar vi samverkan. Och så försluter vi hålen via rost med någon sorts tätning för att få ett fullgott rostskydd över tid. Så den stora fördelen med cold spring pins är att hela installationsproceduren kan göras underifrån, och till och med då bron fortfarande i drift har det visat sig rent praktiskt då det har provats. Inom det här området så har vi utfört ett antal labbtester, 30 stycken push-out-tester, och gjort statistiska utvärderingar för att plocka fram dimensioneringsvillkor ifall någon vill använda de här. Vi har även gjort samma sak på utmattningssidan och testat ett antal provkroppar och utvärderat andra utmattningstester som andra forskare har gjort, för att ta fram dimensioneringsrekommendationer för den som vill testa detta. För att titta på det globalt så gillar vi att göra fältmätningar. Det har vi gjort även i det här fallet, och då har vi mätt på Pitsundsbron som under 2006 tror jag var, den förstärktes med just sådana här coil spring pin. Dock inte för att bli starkare utan för att bli tyst i det fallet, men det är en annan historia som vi inte tar idag. På den bron har vi då probelastat den med 32 tons fordon, placerat i en del strategiska punkter och mätt på stålbalkar och betong för att ta reda på beteendet i bron, om den beter sig så som våra finita elementanalyser och teorin säger. Slutsatser och rekommendationer från det här projektet har varit att den här typen av 7-förbindare indikerar en god potential för att använda den i framtida förstärkningsåtgärder på broar av denna typ, och vi hoppas att den kommer att kunna komma till användning inom kommande åren. Slutsatser även här har presenterats i ett gäng artiklar, men det jag återigen vill trycka på är att vi även har tagit fram en designguide så att brokonstruktörer kan tillämpa det här ute i projektet, vilket jag tycker är väldigt viktigt att vi får tillämpning för det. Just den här forskningen är kanske också den som kopplar mest till den titeln vi hade på det här föredraget. Titeln var ju forskning som förbinder dåtid, nutid och framtid. Och dåtiden, det är ju bron, den stålbalksbron utan samverkan. I nutiden så sätter vi dit 7-förbindare, och det vill säga det som förbinder, och sedan skapar vi en framtid där vi har en samverkansbro som kan bära trafiklaster mer effektivt, som vi förhoppningsvis då kan ha med oss ett par decennier framåt. En liten anekdot från det här forskningsprojektet, det var faktiskt att en isländsk broskonstruktör snappade upp
en forskningsartikel som jag skrev 2016, och baserat på det så bestämde han sig faktiskt för att förstärka två broar i Norge med den här tekniken. Dock med lite stöd och råd från LTU. Och Statens vägväsen var positiv till det, och därav har vi även fått möjlighet att mäta och utvärdera beteendet före och efter förstärkningen. Och det håller vi på att titta lite på just nu faktiskt. Just nu har vi även precis testat ett antal balkar i labbet där vi utvärderar det här konceptet genom att belasta en samverkansbalk eller en balk som har förstärkts till samverkan med Cold Spring Pins på det här sättet. Och det är mig veteligen de första balkarna i världen som testas på det här sättet med Cold Spring Pins installerade. Så, nu måste vi hinna med lite framtidsspaning också på slutet. Titta lite i kristallkulan kring vad väntar kring kommande broforskning. Miljön går ju knappast att bortse från idag för någon forskare, och man brukar säga att framtiden ligger i våra händer, och det passar väl väldigt väl in på klimatet för vårt jordklot just nu. Och det största bidraget vi alla kan göra är väl att inte konsumera så mycket material, och i byggbranschen innebär ju det då indirekt att vi inte ska bygga så mycket nytt. Så forskningen kanske mer måste styras mot reparationsmetoder, tillståndsbedömningar, förstärkningsmetoder, men även säkerställa att vi bygger robust med tanke på de klimatförändringar som kan komma. Bygga hållbart, flexibelt så konstruktionerna kan modifieras för framtida behov utan att behöva rivas. Och sen att vi tar hänsyn till hela livscykelkostnadernas perspektivet och även LCA att titta på den miljöpåverkan vi får från våra konstruktioner. Ett väldigt intressant projekt vid LTU just nu under ledning av Gabriel Saas är ett som heter True Bridges eller True Capacity, där man tittar på möjligheten att kombinera mängder av olika metoder, allt från försök till digitala tvillingar och tillståndsbedömningar till simuleringar och probabilistiska analyser. Och allting då för att komma närmare till den faktiska lastkapaciteten på broarna, för att förhoppningsvis kunna behålla fler broar i drift och kunna förlänga livslängden på dem och inte behöva bygga nytt. Väldigt intressant projekt. Några få ord om kommande stålbroforskning också. Rostfritt stål har varit på frammarsch under ganska många år. Det sker intressant forskning just nu på Chalmers i området med korrigerade liv bland annat i rostfritt. Rostryggt stål är ett annat typ av broar som börjar vinna mark. Ännu inte så mycket i Sverige, men vi får väl se när de gör sitt intåg. Intressant forskningsområde det också. Alternativa sjöförbindningar börjar vi se nere på kontinenten, kanske mest i Polen. Här har vi något som heter Concrete Doubles som har utvecklats av ett gäng polska och tyska forskare. Jag ska kanske nämna franska också. Som jag sa tidigare, även förstärkningsmetoder och tillståndsbedömningar, två ämnen som är hett inför framtiden. Vår forskningsgrupp kommer även titta lite på partiell samverkan som vi ser en potential för in i framtiden. Höghållfast stål har varit ett ämne på tapeten ganska lång tid och har väl dock lite hämmats av att vi har utmattning i våra brokonstruktioner. Men börjar man få grepp om utmattningen via lite efterbehandling av svetsar och annat, som Chalmers har gjort en hel del forskning, så kanske vi kan få tillbaka, eller att höghållfast stål kan börja användas i broar också lite mer. Det blir intressant att se vad forskningen visar framöver. Lite branschtrender och megatrender kring forskningen då. Ja, digitalisering, BIM och digitala tvillingar är ju sånt som det pratas mycket om i forskningsprojekten och framöver. Ett exempel är ju vid inmätning till exempel, så kan man idag laserskanna befintliga konstruktioner och få ett punktmoln som redovisar hur den befintliga konstruktionen faktiskt ser ut och sedan projektera i förhållande till det punktmålet då, i det här fallet i 3D i Tekla. På det här sättet kan man då säkerställa även att man inte får kollisioner. Här var det väldigt tajt i gamla Årstabron mellan en befintlig balk och en ny balk. Den är röd där den nya och punktmolnet utgör den befintliga. Det var bara ett fåtal centimeter spel däremellan. Men tack vare att man kunde se det här vid projekteringen och inmätningen med den punktmolnet, så togs man utföra det, och det gick jättebra också. Den nedre bilden till vänster ser ni, där den befintliga delen passerar genom stålbalken, dock innan underflänsen svetsades dit. Sen har vi även artificiell intelligens. Det är väl ett sånt här forskningsämne som är hett i alla branscher, och det är lite svårt att i dagsläget överblicka potentialen och skalan av intåget av artificiell intelligens, men både för brodimensionering, kontroll, förvaltning så kommer det säkert ha stor betydelse i en framtid. Drönare vid inspektioner och digital bildanalys är ett annat hett ämne som många universitet håller på att titta på i dagsläget.
Materialutveckling, alltid på tapeten. Det rör sig allt från nanomaterial i betong till självläkande betong till högre hållfasthet på stål och så vidare. 3D-printing, det var väl i princip science fiction för ett antal år sedan. Nu runt om i världen så printas det ett antal broar både i stål och betong. Här är en exempel på en gångbro i rostfritt stål som är från Holland. Prefabricering har ju övrig byggbransch tillämpat ganska länge, men det har varit lite trögt att få igång den i anläggningssektorn. Men förhoppningsvis ser vi även mer prefabricering som kommer framöver. Längre och längre brospann har varit en trend över en lång tid. Kanske pausats lite på slutet, men bron över Messinasundet ligger ju där i planerna med ungefär 3300 meter spännvidd. Ska man öka spännvidden så kommer det även in lite vindtester och analyser som måste förfinas det dynamiska beteendet, och man kanske måste titta på helt nya konceptuella utformningar på broar. Vilket en del forskare har gjort. Här kan man titta på pyloner som har delats upp i två delar för att om möjligt klara av spännvidden ända upp mot 5 kilometer, tror jag de tittar på de där forskarna. Ett väldigt intressant projekt som har pågått i vårt grannland är färgfri E39 heter det i Norge, statens vägvesen. Och där har det gjort forskning både i Sverige och Norge på diverse olika tekniska lösningar som kan gynna det här projektet. På bilden ses ett väldigt innovativt och intressant koncept där man har flytande brostöd som är förankrade ner mot fjordbotten. Och det får ju ändå anses synnerligen innovativt. Väldigt intressant projekt som ni kan ta del av. Kort, några ord om undervisning innan jag är klar. Det är en oerhört viktig uppgift för alla lärosäten som ibland hamnar i skymundan för forskningen. Och universitetet måste ju bidra till att säkra framtida kompetens i alla branscher och även i brobranschen. Sverige är ett tämligen litet land och brobranschen är ännu mindre. Och därför måste vi samarbeta. Och det finns redan ett samarbetsorgan kan man väl säga via Sveriges bygguniversitet där vi kan samarbeta. Men jag ser fram emot att jag och mina kollegor i framtiden får samarbeta ännu mer kring undervisningen kring broar och forskningen där kring. Vi behöver även öka samarbetet med branschen och få in idéer och tankar från ingenjörer och doktorer som har lämnat universitetet. Men få återkoppling från dem. Några av utmaningarna jag ser framför mig är att attrahera framtida kompetens. Dagens legobyggare är framtidens brobyggare. Det gäller bara att skala upp storleken på byggklossarna och behålla intresset över tid. Att utbilda brokonstruktörer i färdigheter och förmågor som de måste behärska i den mer digitaliserade världen är också en utmaning. De brukar prata ibland om 21st century skills, varav vi har kritiskt tänkande och att göra rimlighetsbedömningar som någonting som vi håller väldigt högt i en tid då datorprogram och annat kan spruta ut resultat i en takt som aldrig tidigare skådats, och då måste människan vara där också och kunna göra rimlighetsbedömningar, än så länge i alla fall. Avslutningsvis, min handledare och professor Peter Collin skrev en gång 1999 ett debattinlägg i Dagens Industri med titeln Ut med doktorn i produktionen. Och det är väl ett bra budskap att det gäller att få ut individen i samhället för att göra nytta och bidra att forskningen kommer ut och att vi får genomslag för den. Men jag skulle även vilja vända på förhållandet och vilja påstå att det även finns ett behov att få tillbaka konstruktören eller ingenjören i undervisningen, att få information tillbaka, att vi får nytta av alla erfarenheter som ingenjörer och doktorer som är ute och verksamma i branschen har. Och att få input från dem vore väldigt mycket, mycket värt för universiteten. Så med den här bilden vill jag bara tacka för mig och säga att det är dags att dra på sig arbetshandskarna och börja ge tillbaka lite till LTU av allt som LTU har gett till mig genom åren. Så. Tack för att ni lyssnade. Så, tack så jättemycket för en intressant föreläsning. Jag tror aldrig jag lärt mig så mycket om broar som idag.